Varmt välkommen till avsnitt 3 utav min editiga och även min första stora FC25 pack opening. Vi ska shakea lite här vad vi har gjort. Jo, vi har faktiskt gjort klart Robert Sanchez. Det som saknades i vårt lag, det var ju en målvakt. Vi hade ju ingen Premier League målvakt, annars är laget fullt av Premier League. Så att Sanchez passar klockrent in i laget. Vi har suttit och grindat en jäkla massa i offstream nu har vi gjort. Han är klar. Tillsammans med lite sköna packs. Alltså det är inte de bästa packsen. Men kanske idag att vi kan få vår första walkout. Vi har fortfarande inte fått någon walkout. 32 milstolpar chatten. Det är en hel del arenamästare inblandat där. Och det är ju bara skit, ni vet ju. Squadbelts mästare, 10 vinster. Då har vi ett 75 paket. Hela bronstruppen. Där vi får, ja men för det bästa paketet är ett 50k paket. Så det där är asnice. Sen har vi även gjort silvertruppen. Där vi även där får ett 50k paket. Plus lite andra små mysiga paket. Vi har gjort 200 assist. Vi har gjort 150 assist. 100 assist och 50 assist. Så där får vi lite också några halvgodkända paket liksom så. Och sen så har vi här 250 mål där vi hittar ett 100k-paket, chatten. Vi har även gjort 10 chippar och även 50 kraftskott. Så att vi kommer in med en hel del mysiga paket. Och vi har även spelat 50 matcher med först ägd trupp liksom. Så där har vi ytterligare 50k-paket och 100k-paket. Alltså förstår ni vilka paket vi kommer in med, chatten? Skulle vi spela 3 draftmatcher också så har vi ytterligare ett 25k-paket. Så jag tänker faktiskt att vi väntar lite med paxen. Spela en draft gör vi. Kanske vinner draften för att få ytterligare paket. Framförallt så ska vi spela 3 draftmatcher så att vi får det där 25k-paketet. Sen kan vi börja öppna lite pack. Sen har vi även här ett 75-plus-paket. Men så ser det ut idag i alla fall. Riktigt, riktigt trevligt om ni får fråga mig. Jag kan visa mitt lag, absolut. Jag har inget bra lag just nu. Vi har 27 000 mynt så jag tänker kanske imorgon att vi ska börja uppgradera laget lite. Men så här ser laget ut just nu. Alltså som sagt, det är ett katastroflag. Vet ni vad jag tänkte på? Vi har ju lite lånespelare här. Som vi skulle kunna dra in i laget. Som, ja men, Openda, Militao och Reiten. Alla de tre är ju liksom, spelar vi för andra hur mycket som helst. Son och Carvajal har vi ju endast 7 och 10 match på. Men som sagt, Openda, Reiten och Militao kan vi spela med hur mycket som helst. Så de ska in i laget. Men jag tänker att det kan vi titta på senare. Men så här ser laget ut just nu. Locatelli ska inte vara där, vi ska ha någon annan. Men ja, ni ser ju här. Det är ju ett riktigt, riktigt risigt lag alltså. Sen förresten också. Det här måste jag berätta. Jag har klarat nu. Jag har spelat alla mina squadbelts-matcher. Så guld 2 är vi just nu i alltså. Inte den bästa. Jag körde absolut inte de högsta svårighetsgraderna. Jag ville bara försöka göra så många mål som möjligt. Klara lite enkla. Ja, men klara Robert Sanchez. Och så vidare och så vidare. Men vi får alltså för rank 2. Vi kanske inte kommer hamna till slut. Men som det ser ut just nu så får vi ett 75x5-paket. Ett 35k-paket och 7000 mynt. Så att det är inte illa pinkat liksom. Vi har klarat lite målsättningar. Och vi har även klarat, ja, men vi har klarat de här målen och allt det där. Vi hoppar in då. 4400 points ska bli så nära noll som möjligt. Så vi tar och startar. Vi testade Messi igår. Jag tänker att vi ska köra Cole idag. För att han får full kemi så han kommer bli mycket bättre än Messi. Tyvärr alltså, så är det ju. Och Hero är ju nice alltså. Det är nice med Hero. Och vi testade. Det där kortet ser helt sinnessjukt ut alltså. 90 på alla offensiva stats. Och sen har vi, så avslutar vi med ett litet precisionsskott. Vem plockar vi här? Rosicki måste vi nästan välja. Eller Littmannen. Nej, vi plockar Rosicki. Han ser riktigt, riktigt nice ut faktiskt. Så kan vi sätta honom där som våran CM. Riktigt bra. Riktigt bra. Sam Kerr. Kan hon spela vänster ytter? Det hade varit drömmen. Kan hon inte. Men Dina Tale kan det. På riktigt nu alltså. Vad är det för... Oh, vi hade faktiskt Foden där. Glömde jag bort. Mittbackarna, alltså de är helt okej den här gången. Mittfältet är inte det bästa. Bissouma är väl helt okej. Men ändå riktigt, riktigt fint anfall har vi ju. Vad har vi här då? Första matchen. Dålig backlinje. Busquets. Jag vet inte, alltså Alawairan och Hazard alltså. Går det att flytta målvakten? Jag har läst att folk, att man inte kan. Samtidigt så har jag läst att man kan. Där, flytta. Men där, flytta. Du flyttar för lite för tidigt där, min broder. Jag kände det direkt att det laggar ju till lite. Vad händer? Tack för det där! Ja, men där är vi med alltså. Tierney, top tier vänsterback alltså. Ah, jag trodde jag kunde lägga den direkt. Men Tierney! Boom! 3-0!
3-0 Sam Kerr. Hon är riktigt skön alltså. Det där ska vi också göra sen. Vi ska byta kits. Vi ska sälja kits och vi ska även sälja våran badge. För vi har ju ett real märke just nu. Den kan vi nog sälja för en hel del. Ja, precis. Wallenstein är en av våra nyare mods. Är det. Men någon mer är väl bra att få in. Ohohoho! Precisionsskotten, alltså jag älskar dem. Värsta sjuka låtarna, jag vet inte vad. Ja, vad tyder det? Ah! Där släpper vi in. Tråkigt, tråkigt mål. Nej, fan. Hon kanske inte kan vara... Ah, jag försökte att täcka med spelaren där och sen flytta ner. Synd. Jag hade fan ett bra anfall där. Det är ju liksom försvaret tror jag som förstörde lite. Och den här formationen förstörde. Ja, en vinstvart alltså. Tråkigt. Men den här killen var bra. Och den här formationen kör vi aldrig någonsin bra. Vi startar en till draft gör vi. Vi behöver inte avsluta den. Men vi behöver i alla fall spela en match. Så att vi får våra 10 spelade matcher i målsättning. Vi kan lika gärna starta med honom, ärligt talat. Bennison har en bra pace och så, men nej, inte mycket mer än så. Ett bra lag. Då chatten. Vi är i final. Vad möter vi då? Vad har han för lag? Ortega i mål. Bra vänsterback, bra högerback. Mittfältet sådär. Anfallet. Stabilt. Väldigt, väldigt bra anfallare. Ohohoho! Asseji! Vad säger jag till er? Jag säger Asseji. Det är jäkligt fint. Åh, den där är bra boll alltså. Bam. Ja, en liten luring. Ja, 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 ja. Offside, va? Nej, va? Hon kan inte reagera tillräckligt snabbt. Oh shit, nu har vi inte varit fokuserade. Nej, jag tappar fokus defensivt så då tappar vi direkt alltså. Det är en otrolig passning alltså. Det är en otrolig passning här. En jättebra passning. Kom igen. Boom! Hette ner. Vilken tunt. Nu har vi 70 djup. Jag vet inte om det är lite för högt. Väck inte en björn som nästan håller på att somna, så gör inte det. Det blir inget bra. Så ja! Hur fan vad underbart det är. Hoppas det gick bra. Hoppas det känns bra för att dra en liten griddy så att du sen torska. Hoppas det känns bra. Nu chatten. Så öppnar en jäkla massa packs. Det är vad vi ska göra. En jäkla massa packs ska öppnas. Let's go. Let's go då. Vi vinner alltså vår andra draft. Ja, vi vinner våra andra draft helt enkelt. Snälla, låt oss få lite bättre packs den här gången. Förra gången fick vi 25k-paket och 35k-paket. Nu vill vi ha bättre. Lycka till, Jonathan. Få ett bra paket. Det är bättre, är det? Vi får återigen så får vi 25k-paket, 35k-paket. Men vi får ytterligare ett dåligt 25k-paket. Så att, det är inte de bästa rewardsen för 4 vinster. Men det är i alla fall... I alla fall någonting är det. Då ska vi hämta ut en jäkla massa grejer i chatten. Vi kan bara börja med att öppna upp alla de här tifo-grejerna. Då. Vi ska se, vi ska kanske öppna vårt preview-pack också. Det ska vi. Preview-pack ska öppnas. Tänk om vi skulle fått en walkout där. Det hade varit kul. Men, oh, Nuno. Är det Nuno Mendes? Nuno Mensch? Nuno Mensch? Nuno Mensch? 83-rated Nuno Mensch? Han kostar väl något, eller? 15k! Är det 15k? Det är vår bästa spelare hittills i så fall. Det är ju 15k chatten. Så ja gubbar. Så ja. Så det här paketet ska vi alltså köpa för mynt. Vi ska alltså köpa det här för mynt. Och vi kommer gå 7,5k plus. Så där ja chatten. Så där ja. Och vi får ju som sagt inte handla några packs för FC points. Vi får ju inte göra det. Annars hade vi självklart gjort det den här gången. Men 15k. Jag tänker faktiskt att vi kommer sälja honom direkt. För jag tror inte att han kommer...
Han kommer nog inte gå upp så jättemycket mer. Men det är riktigt, riktigt nice alltså. Riktigt, riktigt nice alltså. Lite mer till och med, eftersom vi discardar allt annat. Då kan vi till och med öppna till previewpack. Let's go. Let's go, let's go. Walkout då. Ah, kände på mig det. Kände på mig något bra. Fransk mittback kan också vara bra. Uppa. Uppa Makan eller Simmakan eller något. Är det uppa? Är det också någonting bra? Det är väl också bra, eller? Vad är det för... Va? Uppa Meccano. Det är han extinkt ju. Alltså, vi sitter och öppnar 7,5K-paket här, höger och vänster. Och får bara bra spelare. Det där är ju asnice, chatten. Oj, får det även 1000 mynt. Plus att vi discardar det här. 1 och 3 får discarda. Plus 1000 mynt. Plus Uppa Meccano. Jag vet inte vad han kommer gå för. Men han har... Han kostar mer än 8100 i alla fall. Så vi går ju dö plus på det här, chatten. Dyng plus. Vi öppnar till previewpack. Vi previewar sönder. Ah, okej, okay. Lugn. Det är för att de vill. De vill. Det här. De lurar in mig nu. Nu vill de att jag ska börja köpa FC Points och så. Nej. Nu ska vi in i målsättningar. Och vi ska hämta ut väldigt, väldigt mycket saker. Vi hämtar ut först här Robert Sanchez. Plus en massa trevliga packs. 75 plus. 75 gånger 2. 75 gånger 3. Och 75 gånger 3. Eller 78 gånger 3. Så vi får en bra målvakt in i laget. Där är klockan 19.00 chatten. 19.00 klocka, lördag. 19.00. Vi har fått... Va? Håland 1 och Håland 2. Är det alltså två stycken Håland SPC-er? 8 trupper totalt. 84, 85, 86, 86. Med en Team of the Week. Och sen så har vi den andra Håland. Med 86 med Team of the Week. 87. 87 med Team of the Week. Och 88 rated trupp. Den där är dyr alltså. 3-3. 3 i fel fot alltså. Det är ju sådär. Det är ett bra kort liksom. Det är i stort sett ingenting annorlunda. Han har kraftfull, pressresistent, akrobatisk plus. Är väl inte det bästa. Roller, målsjuv. Det är ju dyrt alltså. Ungefär 600k kostar den chatten. Där har vi honom alltså. Man får även två packs för att slutföra. Laguppvärmning har vi två saker. Vad har vi här då? Vi har 75 gånger 2 och 200 mynt. Vi hoppas vidare till milstolpar. Där har vi 5 stycken på den här fundament. Och det är bara ett 75 plus paket. Det är inte bra paket där inte. Men har vi lite tur så kanske. Vi har även vunnit 10 stycken matcher i Squad Battles. Och där så får vi ett... Återigen bara ett 75 plus paket. Spelar draft 10 gånger har vi gjort. Och då får vi ett 25k paket. Det är trevligt där. Det är riktigt bra. Och sen så har vi bemästrat din bronstrupp. Den här har vi klarat helt och hållet. Här får vi ett 50k paket. För hela liksom. Sen så har vi... 25k-paket, litet guldspelarpaket. 75 gånger 2, riktigt, riktigt bra paket. Första ägaren, mästaren, den är vi helt klar med. Där har vi ett 100k-paket, chatten. Det där är riktigt nice alltså. Stört bra. Plus att vi får ett 50k-paket och lite mindre paket. Så det är mycket, mycket fint. Avancerande avslut. 75 gånger 2, 35k-paket och ett 100k-paket. Jag är riktigt, riktigt taggad på att packa någonting trevligt alltså. Sen har vi en massa assist. Vi är inte riktigt klara med alla assist. Så vi väntar fortfarande på 100k-paketet där. 400 assist tar lång tid. Alaba är nice nolle. Det är bara att han är dyr så här i början på spelet. Alltså. Det mesta i Silvertrupp har vi också gjort. Där får vi... Också ett 50k-paket, plus lite mindre packs, 25k-paket, lite guldspelpaket och så vidare och så vidare. Tråkigt är nu att vi kan inte se hur många packs vi har. Vi kan räkna, vi får räkna helt enkelt hur många packs vi har. Det kan ju även vara över 30 och då kommer vi inte kunna räkna alla, tror jag inte. Minst 30 paket har vi. Förra spelet var ju så att vi bara kunde se 30 packs liksom i taget. Så att minst 30 packs har vi. Det är så jäkla nice är det. Återigen, det är inte de bästa packsen, men vi har 50k-paket. Vi har 100k-paket. Minst 30, woof. Det står, vi har ingen siffra längre. Här, det står bara butik nu. Även här inne, när man är inne här, så står det ingenting. Så det är jättemärkligt är det. Men minst 30 packs har vi i alla fall. Vi tar och kör. Guldpaket. Tradable. 5k-paket. Asensio. Ingen dålig spel att få ifrån ett 5k-paket alltså. Ett till lite tradable 5k-paket. Luke Shaw. Han kan inte kosta något va? Kan han spela mittback förresten? Han kan spela mittback. Då är det där faktiskt en spelare som jag skulle kunna använda i mitt lag just nu. Kör de här guldpaketen bara bort med dem. Ooh! Ja men vad trevligt. Vi har vår första jägare i chatten. Dock kan vi inte sälja den. Men det är jäkligt fint att ha en jägare in i klubben. Så om vi gör så här nu. Så ska den här spelaren behållas alltså. Skicka dessa handelsspelare till... Ja, det vill jag göra. W! Duplicate Storage, WEA. Vi kör ett 25k-paket, untradable. Men nu vill vi se vår första walkout. 25k, kom igen, walkout. Vi väntar chatten, vi väntar. Åh, kan detta vara bra? Detta kan vara bra. Detta kan vara bra. Vad kan detta vara?
men alltså, det där är bra. Williams är en riktigt fin spelare in i laget. Jag vet inte om vi kan få, om vi har några andra amerikaner eller något. Men det där är... Henne använde jag förra året på min RTG i början. Vi har historia, Williams och jag. Lynn Williams. Vi tar ett till 25K-paket. Walkout, walkout, walkout. Ah, det är så nära. Engels kom. Vad har vi där? Madison kanske? Eller? Kan vi ha Madison? Nej, Esse har vi. Vad är han för rating? Ebenezer, Esse. 781 endast. Inte ett jättebra kort. Lite för dålig pace och så. Pinto Arias... Nej, 35 paket vart det totalt, chatten. Ändå okej är det. 35 stycken paket har vi liksom samlat på oss. Ja, men det måste jag ändå säga är nice alltså. Jag måste ändå säga att det är nice. Ett till 25K-paket då. Kom igen, walkout, snälla. Italienare högerback. Är det Lazare? Han har vi ju redan packat. Packade dem igår, va? Napoli. Vad är det då? Di Lorenzo, 83 pace... En okej högerback. Det där är faktiskt en okej högerback. 83 pace, 79 försvar, 80 fysik. Frågan är om han har några sköna, om han har några bra playstyles. Han har faktiskt en hel del. Han har rapp, relentless, han har första tillslag och skruvad passning. Så det är faktiskt en bra högerback som vi skulle kunna använda om vi vill. Vi tar ett till litet guldspelarpaket. En sällsyn som sagt. Oh, Alejandro! Alejandro Garnacho. En garanterad 80 rating också i det här 25K-paketet. Tre sällsynta, sista 25K-paketet. Vi har fått någonting nice ur detta. Låt oss få en walkout nu. Kom igen. Kom igen, walkout. Ingen walkout än. Spansk CM, kan det vara bra? Alex Garcia var från Leverkusen. Det är det. Jag tror inte att det är inget asnice kort. Han har dock press proven, 84 rated. Alltså det är ett okej kort att ha på mitten. Lite dålig försvar, lite dålig fysik. Men press proven ändå. 84 rated. Gonzalo Inacio. Bra mittback. Om vi nu skulle packa Gyökeres. Så har vi en bra hög mittback i laget. Vad är det här då? Två spelarkort, var ett garanterat sällsynt. Det här kan vara vad som helst, eller? Nej, kom igen. Walkout, snälla. Målvakt, italienare. Vad har vi? Ah. Är det här minst 80 rated? Eller chatten. Di Gregorio, han har gått till Juventus alltså. Här då, 75 plus paket. Kom igen, walkout. Vi väntar. Ah, jakten fortsätter. Cicano va? 83 rated, också faktiskt ett decent kort det där. Ett till 75. Kom igen, walkout. Ah, jag vill ju så gärna. Italiensk vänster. Det är Sacagni. Sacagni. Det är det va? Det är en riktigt bra spelare alltså. Det är en riktigt, riktigt bra vänsterytterchattare. Vi har faktiskt hans perfekta länk, Lazari, som högerback. Så där kanske vi kokar ihop, där kanske vi kokar lite faktiskt. Sacagni är riktigt, riktigt bra. 83 rated med 87 pace, 88 dribblingar. 4-star. Spelstilar, ja men han teknisk, triviala, inte värsta grejen. Men han ska nog in i laget alltså, som våra vänsterytter. Det där är faktiskt ett bra kort. Vi tar alla de här då, 75 gånger 2 paketen. Någon walkout snälla nu. Jag vill ha en walkout idag. Det är väl inte allt för mycket begärt. Spansk, är det Jamal? Är detta Jamal? Har vi packat Lamin? Har vi inte, Ferran Torres. Många gör ju, vet, evolution på Ferran Torres. Kanske att det är något vi ska kika på, men jag tror att det finns bättre alternativ. Han är inform till och med. Ja, men nu ser vi, vilken koll man har. Vi fortsätter med våra 75 gånger 2 då. Nu då, walkout. Första walkouten! Let's go! De Bruyne! De Bruyne! De Bruyne! Kevin! De Bruyne! Såja! Såja, chatten! Kevin De Bruyne! Kevin De Bruyne! Så jag chatten! Vi får vår första walkout och han är riktigt klockren alltså! 67 pace och så, 65 försvar, men vad fan, det är ett galet kort alltså! Första walkout och det är en riktig banger alltså! Äntligen! Vi får vår första walkout i Kevin De Bruyne och vi har en Zola. 67 pace, 87 skott, 94 passningar. 84, eller 87 dribblingar, 65 försvar, 78 fysik. Med incisive pass, halv ytter har han. Spelfördelare plus. Vad har vi mer då? Långpass, skruvad passning, trivela.
Deadball, stenhård passning, incisive plus. Riktigt nice alltså. Vad kostar galningen då? Han är väl inte jättedyr? Ja, men 60k ungefär. 65-70k eller någonting för De Bruyne. Det är riktigt nice alltså. 75 gånger 2. Let's go. Dubbel. Back to back. Tänk. Vad har vi här då? Arkema. Är det Van den Donk eller? Press proven. 82 rated. Acosta har vi också där. Undrar vad han kostar. Fortsätter då. 75 gånger 2. Mina favoritpacks på hela spelet. Let's go. Mittback då. Vad har vi? Tapsoba. Kan han ha ett skapligt kort efter förra året? 84? Kan det vara så? 83? Jag tror jag fan att han var 81 rated förra året. 83 ändå. 75 pace. 85 i försvar. Det där är inget dåligt kort alltså. Hur ligger vi till med spelstilar? Ah, han är inte den enda defensiv spelstil. Det var ju lite ruttet. Två stycken kvar av våra favoritpaket på hela FC 25. 75 gånger 2. Let's go. Walkout. Ah. Vad har vi då? Mittback. Fransk mittback. Serie A. Ingen aning. För Inter. Oh, Pavard. Det där är också ett bra kort. Jag vet inte om han kostar någonting, men det är ett jävligt bra kort. Jockey liksom, 86 i försvar, 75 i pace. Det känns som att vi börjar köra lite Serie A nu i chatten. Vi har Lazari, vi har Sasagni. Här, vi ska kika på Pavard bara. Han har både brytningar och följ och tech plus. Sista 75 gånger 2 då. Let's go. Kan vi avsluta med walkout och dessa? Det kan vi inte. Kanske en bra spelare ändå. Oh, är det Molina? Han är faktiskt bra. Om det är Molina så är det en bra högerback. Atletico, det är det va? Måste vara Molina. Han är också typ 82, okej. Okay. En bra högerback från en liga har vi också fått nu. Så att vi får lite spelare från olika ligor som vi skulle kunna spela med. Nu kör vi 75 gånger 3 chatten. Let's go. Ingen walkout. En tjej va? Vad har vi här då? Kan det vara Dune? Kan det vara Crystal Dune? Kan det vara det? Nej va? De spelar inte det va? Nej, Di Bernardo. Immobile 82 rated. Kommer ni ihåg chatten? Han var 87 rated. Kör sedan 78 gånger 3. Spicy. Men inte tillräckligt spicy va? Spansk mittback hittar vi. Vad kan vi ha då? Sergio Ramos. Han är inte sin någon klubb. Oh, är det Lenormand? Har han ett bra kort i år? 62 pace, lite för långsam. Resten av kortet är ju helt okej. Annars var det väl inget bra kort. Vi har även Otamendi. Långsamma mittbackar. Nu då chatten, nu har vi de absolut bästa paketen kvar. Vi har en, två, tre. Tre stycken 50k-paket. Två stycken 100k-paket. Vi har ett megapaket som inte är tradable. Ett 25k-paket som är tradable. Tradable 25k-paket. Sällsynt guldpaket liksom. Och även ett tradable megapaket. Aj, chatten. Nu kommer vi in med några riktigt spicy paket alltså. Paket för 460 000 mynt, chatten, har vi här just nu. Några tradable, några icke-tradable. Vi kör ett sällsynt guldpaket till att börja med. Alla är sällsynta, alla kort. Kom igen. Ah, ingen walkout. Kanske kan ändå ha någonting bra. Pellegrini. Det är en bra, fortsatt en bra spelare in i vårt lag i så fall. Det är Pellegrini. Det är en jättebra in i mitt fältare. Jättebra in i mitt fältare. Bra box to box, även bra holding. Kanske inte kostar någonting, men det spelar ingen roll liksom, för att han är jättebra. Höjlen får vi också. Pellegrini kostar typ så 1,5k eller någonting, så att det är ju inte jättemycket. Tradable 25k paket. Kom igen nu, tre sällsynta. Vi kör. Ah, ingen walkout. Vi har i alla fall fått en walkout idag, så att oavsett vad som händer nu så kan vi inte vara missnöjda. Skiri får vi där. Vi får Wan-Bissaka dock. Han har glide tackling plus. Untradable 35k paket. Kom igen, walkout. Snälla. Kan man se tidigare på något sätt om man får en walkout? Oh, vad är detta? Nah, Brasse från den ligan. Vad har de för spelare? Pereina. Alltså Vivian är en okej Serie A mittback. Eller La Liga mittback faktiskt. Kör vårt tradable 35k-paket nu. Låt mig få en banger. Kom igen. 35k-paket. Walkout. Ingen walkout. Snälla någonting annat som vi kan sälja. Oh, Diaz. Eller är det Sinistera? Nej, det är Diaz va? Det är Diaz! Luis Diaz! Nice! 84 rated Diaz. Och han är tradable. Det måste kunna gå att sälja honom. Han borde gå för någonting. 84 rated. Sörlott får vi också. Kan han gå för någonting? Det borde han inte va? 50k för Diaz! Så jag chatten. Vår bästa tradable-spelare. Nej, men det här går ju bra nu. Vi fuckar ju bra spelare som vi kan sälja. Jag tror han är för låg rating för att vi ska hålla honom. Han kommer inte gå upp liksom. Han är... Ja. Jag tror faktiskt att vi säljer honom. Jag vet inte. Så vi ligger ut sådär. 59 500. Det är klockrent där i chatten. Kom igen nu. Låt grinden vara värde. Låt grinden vara värde. Första 50k. Ingen walkout, tyvärr. Vad har vi här då? Är det Benacer?
Det är Benacer, va? Ismail Benacer. Det är väl ett okej kort. Och vi har ju faktiskt Serie A-lag, chatten. Så det där tar jag alla dagar i veckan. Det där är... Han kommer in i laget. Det är jättebra. Oh! Titta där, chatten! Vi har vår första Team of the Week. Det där är klockrent, är det? Jag kan inte sälja honom och så. Vi får en Team of the Week. Plus att vi får en Benacer som kommer in i laget. Andra 50k-paketet utav 3. Let's go. Let's go. Få en walkout. Ingen walkout. Ingen walkout. Portugisis kom ifrån turkiska ligan. Vem är det? Besiktas. Jag har ingen aning om vem detta är. Rafa. Han har gått dit alltså. Det där är ett okej kort där. Bra supersub. Alltså det är ingenting vi kommer kunna få in i något lag och så. Besiktas. Det är om vi skulle packa Nossimen typ och kunna länka lite så. Orban. Ah, men det här var ju katastrof. 50k-paket. Let's go. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen nu. Låt oss få en walkout. Låt oss få en walkout. Ingen walkout ifrån 3 stycken 50k-paket. Lite tråkigt. Vad har vi här då? Barclays har vi en fransk HM. Det är ju hon va som spelade i PSG förra året. Baltimore eller vad hette. Baltimore 84 rated. Det här är inget roligt kort tyvärr. Alltså kortet så här ser det så nice ut. Men sen har hon typ 2 i felfot. 3 i skills. Katastrof alltså. Allmänt katastrof. 84 dock. Så att vi får en mer rating än vad vi egentligen minst ska få. Skulle kunna ha en Alvarez bakom eller något. Vi skulle kunna ha en Julian Alvarez bakom. Nysken får vi där. Katakoll. Ja, men det var ett jättedåligt paket. Gonzalo Ramos, Adama Traoré. 2 stycken 100k-paket ifrån målsättningar. Det finns några till att hämta hem därifrån. Men nu har vi 2 stycken. 24 sällsynta guldspelare. Vi måste ha minst en walkout ifrån 2 stycken 100k-paket. Det måste bara vara så. 200 000 coins liksom för de här 2 packsen. 84 minst rating. Det finns många 84 som är bra liksom. Så att får vi bara en 84 så kan vi ändå... Det kan ändå vara bra liksom. Bam. Snälla. Ge oss en walkout. Vi har en walkout. Tack. Tack, tack, tack. Högerback. Tyskland. Kimmich. Det är ju inte asnice. Men det är allt. Jag kan inte klaga. Jag får inte klaga. 86 rated Kimmich. Men alltså vi har får en till walkout. Vi får vår andra walkout för hela FC25. Kimmich. Alltså han kommer ju inte kunna spela som en högerback. 69 pace, 81 försvar och 77 i fysik. Med långpass. Skulle kunna spela honom som en CM. Skulle vi. Men det är ytterligare en liga vi ska få in. Vi ska få in tyska ligan. Vi ska få in Serie A. Vi ska få in Premier League. Det är lite problem kanske. Men ja. En okej spelare. Vi kan ha 84-85 i bakgrund som är bra. Som är OP. Låt oss se. Coop Mainers. Douglas Luiz. Det är en okej spelare. Med 66 pace. Har vi något här bakom då? Ito Skito. Nej, jag känner mig inte riktigt nöjd med det här paketet alltså. Det gör jag inte. Katastrof alltså. Masri. Ska kika här bara mer. Han har anticipate. Det här kanske är en bra in i mitt. Tillsammans med De Bruyne. Öra. Sista 100k-paketet. Vi tar bara och öppnar det. Låt oss bara se en till walkout. Snälla. Let's go. Kom igen nu då. Snälla Jonathan. Nej, det har ingen walkout. Vad trött. Vad trött, vad trött, vad trött. Amerikansk dam mitt back. Vad dåligt, vad dåligt. Sauerbrun, är det hon? Nej, jo det är det. Sauerbrun. Sauer den brune. Det är ingen bra start. Ingen nice start alltså. Turam får vi. Vi får Joel Linton. Alltså David Raya. Vi har några helt okej spelare där ändå. Alltså det är inga så här OP-OP-spelare. Turam är en jättebra anfallare förresten. Turam är jättebra. 83-ratade Marcus Turam. Jag har till och med pratat om honom i liksom... lite olika lag innan. När jag har byggt lag. Startlag. Då har han varit med i några lag. Och inte värsta grejen alltså. Ifrån de här 100k-paketen alltså. Det är inte värsta grejen. Det får jag väl ändå säga.